Jag har varit alltid på flykt. Så det här att komma till ett nytt land, det var inte alls så nytt för mig. Men däremot jag kände liksom, det här är min sista resa. Så här kan jag stanna och jag behöver inte fly mer. Jag är en kemist, det vill säga prekliniker, och sen hamnade jag inom medicinska fakulteten. Och då har jag blivit mycket klinisk forskning egentligen. I och med att jag har varit med vid provtagningar också och har träffat patienten, då får jag en annan förståelse för de här proverna och analyserna. Så det gör så att jag vill inte ge upp i och med att jag har det här ansiktet på patienten framför mig hela tiden. Jag är en sån som hela tiden vill ha utmaningar, nya utmaningar och har fantasier. Liksom. Det är just det här också, tycker jag som forskare också, som är viktigt, att man måste ha lite fantasi och ta lite risker. Och då har jag klarat av, tror jag. Jag önskar någon hade sagt till mig att du duger och du har förmåga och du har kapacitet, du kan nå dina mål oavsett vad det är. För det är just det här också hela tiden, liksom, jag kommer från en sån kultur, liksom, att man är oduglig. Och då kanske det är också en av mina drivkraft liksom, som sitter längst bak liksom, i hjärnan för att visa liksom, nej, men jag är inte oduglig. Så just det här liksom, att tro på sig själv och att oavsett vilken kön man har, att man kan nå sina mål. Jag är en sån person liksom, som är mycket lösningsorienterad också. Då har jag mycket mer fokus på att hitta lösningar när problem skapas istället för att liksom problematisera problemet ännu mer. Och därför tror jag liksom att det har lyckats liksom att nå det mål som jag hade. Och egentligen hade jag som mål att jag skulle bli docent innan 40 och jag skulle bli professor innan 50. Så det är jag stolt över att jag klarade av.